Det gäller att ta chansen när den dyker upp. Drömmer fortfarande om att dirigera? Ja. Håkan Breving har sagt upp sig att han ska flytta tydligen. Ska inte höra om du vill ta över hans stråkensammen. Hur gamla är de? Om 9-10 år. Någon kanske är lite yngre. Han kan ska göra något på elevuppvisningen. Säger du? Jag är på. Okej, det är inte Berlinfilharmonin direkt. Men man måste börja någonstans. Jag behöver väl inte säga att jag går in för det. Det här är ett projekt som tar all min vakna tid i anspråk. Alva är också ett projekt som tar all hennes tid. Att göra klart för mamma och pappa att hon hatar dem. Som ni kanske minns hade Alva spritfest hemma när mamma och pappa var borta en kväll. Vilket upptäcktes av farmor och farfar. Alva hävdade att det inte alls var någon spritfest. Och om någon hade sprit med sig så var det inte hennes idé. Om det beror på det här eller något annat, det vet jag inte. Men mamma är mer tystlåten än vanligt. Hej. Sluta. Kanske beror det på att pappa jobbar över så mycket. Hej. Hej. Du, jag bara undrar om du kan köpa maskindisk på vägen hem. Absolut. Någon mer? Nej, jag tror inte det. När kommer du? Jag lite fixa med mig, men jag kommer snart. Okej, ses sen då. Puss. Puss. Jättefint spelat. Någon som har övat, tror jag. Mm. Vi ska ha elevuppvisning om några veckor. Och jag skulle faktiskt vilja att du spelar det stycket då. Du kan det ju. Vad säger du? Jag vill inte det. Säker på det? Mm. Okej. Du måste inte. Du bestämmer själv. Om vi tar det här stället. Här. Tror du jag hittade den här? Är det en tröja? Ja. Jag kan ta den. Jag ska ta med den till jobbet. Vad är det för tröja? Jag fick låna den när jag frös på körhelgen. Av vem då? Olof. Ja, ja. Jag frös och han frågade om jag ville låna hans tröja. Jag skulle säga nej då bara för att... För att? För att jag vet inte. Är den skön? Ge mig tröjan. Ja, men du kan väl bara säga om den är skön. Tycker du om har den på dig? Ja. Så, jag heter alltså Linus och ska repetera mer fram till elevframträdandet. Vi ska göra
Drottningholmsmusiken av Johann Friedrich Roman. Ni har säkert hört den på Nobelmiddagar och så. Drottningholmsmusiken är ju barockstycke, så att tempot är likadant under hela tiden. Dynamiken kommer istället från att man liksom spelar olika starkt. Så man kan gå jättesnabbt från fortissimo till pianissimo till exempel. Slags trappstegs dynamik. Så det kommer vi öva mycket på. Får jag en stämton då? Ja, vem är det som brukar ge stämton? Håkan! Ja, okej. Hur går det för henne? Det var jättebra. Men vad tycker du själv? Jo, hon säger att det går bra i alla fall. Ja, och nu är det elevuppvisning ganska snart, eller hur? Ja, just det. Det har vi ju redan pratat om. Jag vet inte om jag missförstod, men du tänkte alltså att Klara inte skulle spela då? Jo, det kan vi gärna göra. Jag fick bara intrycket att hon inte ville. Jo, hon vill. Ja, det tror jag. Alltså, det är helt frivilligt, man behöver inte. Men du vill ju, eller hur? Ja, men du vill väl spela på uppvisningen? Ja. Ja, men jag visste väl det. Ja, om det finns plats i programmet förstås. Tack så mycket. Tack. Hörni, lyssna nu. Takt tre. Ta-ta, na-na-na-na. Ni är punkterad fjärdedel. Så håll ut notvärdet lite. Vissa går för snabbt på sextondelarna. Vi tar det igen från takt tre. Tre, fyra. Han är galen. Med upptakt. Tre, så ni får vara med. Aj! Skärp er ni två. Lägg av nu så vi spelar här. Ja, nej men vi tar väl en paus då. Försök igen. Jättebra. Du kan ju det här. Är det verkligen säkert att du vill spela på elevuppvisningen? Ja. Det är viktigt att du själv vill. Man måste inte. Det är många andra här som inte heller vill spela. Jag vill. Okej. Okay. Tycker jag vi tar och tittar på Bach då. C-mollfugan. Hörrni, kom tillbaka nu. Vi ska börja. Vad är det som pågår här inne? Förlåt. Har något gått på dagis? Ni måste vara tysta. Ha dem härifrån. Ta dem härifrån. Невозможно работать. Så fina kläder du har idag. Ja. Jag har fotograferat mig. Vi ska göra en hemsida till Musiksällskapet. Och det är en viktig kanal numera. Finns du inte på nätet, mamma, då finns du inte. Så det gäller att markera att man är närvarande. Och jag har en så bra ingång till den digitala världen så att... Ja, jag föll på mitt bord. Kent Borg, minns du honom? Att pappa stod i skärken på Domus för en. Han gick någon AMU-kurs i programmering för några år sedan. Alltså inte pappan, alltså Kent, men... Kommer du ihåg Kent, mamma? Mamma? Jag är så trött. Ja, vi tar och kör tillbaka dig så du får vila lite. Gick det på repet idag? Bra. Mm.
Svetlana sa att det var spring i korridoren. Under pausen så var det några som behövde röra på sig lite bara. Mm. Vad ska ni spela? Drottningholmsmusiken. Det är ett ganska svårt stycke för nioåringar, Linus. Men det är förenklat arr, så det är inte så svårt. Ja. Kom ihåg att de är barn bara. Det är under kontroll, pappa. Ja, ja. Om du känner att du behöver bolla något så är det bara att komma till mig. Mm. Tack för maten. Alva, vi skulle vilja prata lite med dig. Men jag vill inte prata med er. Sätt dig ner, snäll. Vi skulle vilja prata om vad som hände i helgen. Vi är ganska besvikna på dig. Ja, jag är jävligt besviken på er med. Du, så är det inte. Ni säger ju hela tiden att ni litar på mig. Och ändå skickar ni farmor och farfar för att spionera. Så jävla ful. Svär inte. Det var ju tur att vi gjorde det eftersom du hade fest hemma. Tvärt emot vad du hade lovat. Jag hade inte ens fest. Jag hade inte ens bjudit någon. Det spelar ingen... Macken och de bara dök upp. Det spelar ingen roll hur det gick till. De var här och de hade alkohol med sig. Ja, några burkar öl. Mm, precis, några burkar öl. Och då skulle du ha sagt, nej, ni får inte komma in hit om ni har öl med er. Men du är tydligen för liten för att ta det ansvaret. Då känner vi... att vi kan inte låta dig och Mian gå själva på Lady Gaga. Får jag inte gå på Lady Gaga? Jo, du får gå på Lady Gaga. Men jag följer med. Men gör du fan inte. Svär inte. Nu blir det så om mamma följer med. Skulle du hellre vilja ha utgångsförbud? Ja. Eller indraget barnbidrag? Jag kan ta bara två bara, du inte följer med. Men det är inget att diskutera. Nu blir det så här i alla fall. Jävla idioter. Hej. Hej, det är Marit. Ja, ah, jag såg det. Hur är det? Nej, bara fint. Själv? Bra. Mm. Vill du ha tillbaka din tröja? Ja, ah, jättegärna. Jag har gått och frusit nu ända sedan rephelgen. Så. Men då har du bara en tröja, eller? Ja. Ah. Har du något problem med det? Nej. Jag trodde bara att man kände det rätt okej som chef på kulturskolan. Jag hade råd med flera tröjor, men det var alltså fel. Nej, det är inte så fett som folk tror. Mycket nedskärningar i kulturen, du vet. Stackars dig. Men du, ska jag komma förbi med den? Ja, det kan... Eller du, kan vi inte ta en lunch istället? Jo. Klockan 12 på Stadshotellet. Det blir bra. Ja. Vi ses då. Ja, det gör vi. Hej. Jag tar Wallenberg. Ja. Samma här. Tack. Det här borde vi göra oftare. Ja. Eller kanske inte. Inte. Farzad, jag tycker mycket om dig. Men jag hoppas du förstår att det inte kan bli något mer. Okej, okay, det är en sån lunch. Ja. Det är synd, jag menar. Göteborg var fantastiskt. Ja, det var det. Den roligaste kvalitetsregisterkonferens jag har varit på. Jag tycker att du är otroligt sexy. Farzad. Det behöver inte vara mer än så. Ingen behöver få veta. Jag har en familj jag inte vill förlora. Okej, jag fattar. Vi drar streck. Tänk att Göteborg aldrig hänt. Okej, men då kan vi väl fortsätta träna ihop i alla fall. Annars verkar du nästan misstänkt, eller? Okej. Bara för att jag känner mig så snabb när jag springer ifrån dig. Är inte det där din man? Det är min fru. Hej! Är ni här? Hej! Tjena! Hej. Hej. Det här är Marit. Hej Marit. Fanny. Vi ska ha lite utvärdering av helgen. Här körhelgen, workshopen som jag hade. För att se hur långt vi har kommit och se vad vi har kvar att jobba med och så. Marit sjunger i kyrkokören. Så vi ska göra en konsert tillsammans för Klädd Gud senare i vår. Mm, vi håller också på att utvärdera lite här. Jag är ju handledare för Farzad. Just det, just det. Precis, det är nu man ska få betyg. Ja. Eller skriftligt omdöme som det heter nu. Ja, just det, skriftligt omdöme. Skriftligt. Ja. Ja. Fast idag blev det mest muntligt omdöme. Ja. Ja, vi ska inte störa. Så.
Vi ses hemma sen. Det gör vi, hej. Hej. Misstänker inget. Fast vad ska hon misstänka? Vi har inte gjort något. Tack. Stefan hittade den. Aha. Han misstänkte någonting i alla fall. Alltså, är han svartsjuk? Väldigt svartsjuk. Marit. Jag känner någonting för dig som jag inte har känt på väldigt, väldigt länge och som jag aldrig trodde jag skulle känna mer. Jag tror inte jag vill höra det här. Men det är sant. Vi två kan inte bli tillsammans. Du är gift och jag är gift. Du har barn. Vi kanske är förälskade nu, men hur länge kommer det hålla i sig? Jag vet inte. Jag tror att jag vet. Det kommer förstöra så mycket. Du sa att vi är förälskade. Kanske så att vi kanske är förälskade nu. Kanske räcker för mig. Hörrni, idag hade jag tänkt så här att alla som sitter ner och repar koncentrerat utan att bråka får en chokladbit sen när vi slutar. Kan vi inte få den nu? Nej, ni får den sen. Varför då? För ni ska visa att ni kan sköta er först. Vi ska sköta oss. Kan vi inte få godis nu? Nej, nu ska vi repetera. Jag ska inte äta den, jag bara lägger den här på golvet. Jag vill ha en jack. Men ta själv då. Hörrni, lugna er nu. Sätt dig ner. Vad fan, du sa att du inte skulle äta förrän. Ge mig påsen. Du får ingen choklad för det. Ge mig den. Aj! Du kan gå hem. Jag vill inte ha det här. Stick! Hej. Hallå. Du, förlåt om jag är för tidig. Nej, ingen fara. Om du har tid så skulle du kunna kolla på en grej innan mötet börjar. Ja, visst. Men du kanske har sett det redan. Hemsidan. Mm. Nej, du kan gå in nu. Den är uppe. Ja, men vad är det här? Var är orkestern nu då? Mm, det där är allt. Inga kontaktuppgifter, ingenting. Okej. Det räcker. Jag ger mig. Det är det bästa med hela Alingsås. Lägg av. Okej, förlåt. Vad är det som är så jävla svårt att fatta? Fanny, förlåt. Jag är ledsen. Molander, öka lite nu, va? Vadå? Vi ska ju ut nu, vi sa ju det i söndags. Ja, jag glömde det. Jag har fan försökt nå dig typ 80 gånger. Min mobil var avstängd. Ja, men sätt lite fart och så drar vi. Jag vet inte om jag pallar det. Du kan ju inte banga nu. Jo, jag orkar inte. Ja, men jag har ju väntat här i en halvtimme. Jag är ledsen, men jag har skitmycket att tänka på. Kom igen, var inte så en jävla kärring. Jag vill inte, fatta det. Jag tycker det är skittråkigt att leka krig med dig. Jag tycker du är skittråkig. Och vi har ingenting gemensamt förutom en brist på andra vänner. Och det räcker liksom inte i längden. Ja, den är väl under konstruktion kan man säga. Det är ju i stort sett bara en bild på dig. Ja, det är ju text där också, Markväl. Som handlar om dig? Nej, det vill jag inte hålla med om riktigt. Jag har skrivit en hel del om våra visioner för musiksällskapet och så vidare. Om jag får säga vad jag tycker. Självklart.
Klart, feedback är mycket välkommen. Mm. Om det är någon som ska presentera musiksällskapet och vara ansiktet utåt så är det väl Olof. Det är honom folk känner till. Ja, men det där är jättelätt att ändra på. Dirigenten har ordet. Skulle kanske vara okej, eller? Mm. Jag tänker ändå att det första man ser när man kommer in, om det ska vara en bild så ska det ändå vara på hela orkestern. Det är bra. Det är ju riktigt bra. Märker ni hur det börjar koka av idéer här? Det här är spännande. Spännande. Har du jobbat länge med den här texten? Ja, den är ganska genomarbeten. Ja. Mm. Så det är det du har lagt ner tid på och inte till exempel kontaktuppgifter eller ja, vårens speldatum kunde vara spännande att veta om. Ja, men det ligger högst upp på att göra listan. Alla de där små bitarna, de kommer ju upp i närtid. Ja, när i närtid? Väldigt snart. Kanske ikväll? Ah, nej, ja, nej det kan jag inte riktigt lova för mamma är ganska svag nu. Men det här är så konstigt, Elgie. Så fort vi vill att du ska göra någonting... Så är mamma sjuk. Ja, det stämmer inte. Hon är gammal. Och när man är gammal så blir man ju sjuk lätt. Jag vill för att du tar ner den här hemsidan tills det finns något mer färdigt att visa. Ja, men det ska jag göra så fort som möjligt. Ikväll? Japp. Förlåt. Ja, du måste bara... Ja, det är Olof. Jaha. Vad gäller saken? Linus? Ja, vad är det? Jag är upptagen. Jag fick ett samtal från en förälder. Minnas pappa. Du vet Minna som spelar i din grupp. Ja, jag vet vad Minna är. Ja, nu återger jag bara vad han sa. Han sa att det hade varit dålig ordning på repen. Jaha. Vad tycker du själv? Idag repade vi i 2 timmar. Koncentrerat. Så det tycker jag inte alls. Nej. Ja. Han sa också att du hade delat ut godis till barnen. Att alla inte hade fått. Jag säger bara vad han sa. Jag försökte muta dem med godis. Och sen när inte det funkar så samlade jag in det igen. Då var det kanske några som inte fick. Varför måste du muta barnen med godis? Jag samlade in godiset igen. Och sen så repade vi i 2 timmar. Allt gick bra. Mm. Han sa också att du hade fått någon form av utbrott. Litar du mer på Minnas pappa än på mig? Nej. Hur ofta har inte du klagat på föräldrar som är så här jobbiga? Om du har problem så vill jag att du ska komma till mig så vi kan prata om det. Jag kan hjälpa dig. Jag håller på att skriva om ett par stämmor nu. Så du kan hjälpa mig med och lämna mig i fred. Nej, gör som du. Läste du inte den nyss? Jo, men det är en sån här bok man kan läsa liksom, om och om igen.
Jag vill nog läsa lite till. Om det går bra. Var är pappa någonstans? Jag vet inte var mamma. Jag vet inte var hon är på väg. Lycka till ikväll. Tack. Vad har du på dig? Vi ska ju på konsert. Kan du inte bara försöka se lite normal ut? Det är en del av din bestraffning att jag ser ut så här. Du är psykstörd. Jag bara skojar. Välkommen till LG Bär. Vi får skjutsa fram med farfar, mamma skulle titta på bilen. Ja, hej. Nu har jag varit inne på hemsidan och det ser fortfarande likadant ut. Nu får du fan skärpa dig. Ring mig. Hej. Är du nervös, Linus? Ja, lite. Kommer det att gå jättebra. Tänk att du också skulle gå och bli dirigent, det trodde man väl att... Jag tänker tala om för alla jag träffar att du är mitt barnbarn. Att du ska bli dirigent som pappa. Ja. Ja. LG här. Ja, hej. Jag är ledsen för det där med hemsidan. Du skulle fixa den samma kväll, sa du? Jo. Precis, men jag har suttit här hos mamma och... Ja, men vänta lite här. Jag är så in i helvete trött på att höra om din mamma. Alltså, jag skiter i om hon så står med ena foten i graven. Nu får du fan fixa den där hemsidan. Mamma gick bort igår. Oj. Oj. Förlåt, LG. Förlåt. Ja, men det kunde inte du veta. Nej, men jag... Jag beklagar, Elke. Jag ska träffa en person här. Snart. Vi kanske kan prata vid lite senare. Absolut. Ta din tid så hörs vi sen. Hej. Och var har ni premiumsegmentet? Ja, det blir väl här nere då som vi har dem med lite mer påkostade produkterna. Men det handlar ju om min mamma, så man vill ju gärna kosta på lite. Ja, det är klart. Det säger sig själv. Hon betyder väldigt mycket för mig. Om vi till exempel tar den här kistan. Jag tycker den är väldigt vacker själv med den här ornamentiken. Det är solid ek. Det är mycket fint arbete. Och vad kostar den? 24 900. Mamma var inte så mycket för det dekorativa. Hon var mer inne på det avskalade, om man säger så. Ja, men om vi tittar på den här då. Mm. Det är på sitt sätt en enklare modell, men det är ju samma fina kvalitet, solid ek. 7900 ligger den på. Jaha, den här var fin. Vad kostar den? 3900. Mm. Mamma var mycket mer inne på de ljusare träslagen. Så. Den är jättefin. Det är en väldigt uppskattad modell. Finns det någonting vi kan göra åt priset, tror du? Ja. Den här kistan har redan ett väldigt pressat pris. Men om vi säger 2000 så får du några timmars fri juridisk rådgivning. Det går inte. Ta det lugnt. Du kan det här. En gång till. Inte. Jo, du kan. Du kan. Jag ska inte störa. Går det bra? Det går fint. Vi ses sen då.
Du måste inte spela. Jo, det måste jag. Alltså jag kommer inte svimma när hon kommer ut på scen. Du har redan svimmat för länge sedan. Men vet ni vilken den grymmaste låten är då? Pokerface. Jag brukar köra den jämt när jag tränar bodypump. Alltså mamma, kan du bara vara tyst? Är ni de enda som är här? Är det inga andra som har... Hallå, finns det någon i min grupp här? Linus, vad är det som händer? Ska vi inte köra igång? Ja, men det är bara de två som har kommit. Vad var det de andra? Jag vet inte. Ja, då får vi ställa in då. Jag kan säga till dem att gå hem, ska du säga till deras föräldrar att det inte blir något. Jag tycker det är jättekonstigt att de inte har hört av sig. Jag frågade dig gång på gång om du behöver någon hjälp, men du sa nej. Jag litar på dig. Vad pratar ni om? Det är inställt. Linus grupp kommer inte. Ska du inte dirigera? Nej, det ska han inte. Inte nu och inte framöver heller. Men han kan väl inte hjälpa att inte orkestern har kommit? Nu tycker jag att din pappa är riktigt dum. Det var jättegott att blanda kolasås och choklad. Brukar ni alltid göra det? Alltid. Det är jättegott. Kan du sluta smaska, mamma? Smaka på mina. Jag såg en skitcool tv-serie om kvällen. Twin Peaks heter den, den är typ gjort på 70-talet eller något sånt där. Och den är jättebra, den är gjort på 90-talet. Det var så här som alla såg när den gick. Och jag kommer ihåg att han James som hade motorcykel var så otroligt söt. Har du penna och papper? Jag känner att jag behöver anteckna det här. Men har ni sett Girls då? Nej. Har ni inte sett Girls? Det är ju värsta grejen nu. Nej, det är inte värsta grejen nu. Jo, det är som Sex and the City fast med lite yngre tjejer som inte har några pengar. När går den då? Jag vet inte, jag har inte sett den. Men varför pratar du om en serie som du inte har sett? Jag tänkte att ni hade kanske sett den. Alma, kolla inte nu, men killen är grottspannar i dig. Säti. Åh, de märker. Oj, förlåt.
börja här istället. Klara. Det gick ju bra till slut. Nej. Jo. Nej. Du var jätteduktig. Gumman. Du ska inte vara ledsen. Om det är sånt som händer. Du var starkt över att ta dig igenom henne. Hur kunde du släppa fram henne när hon inte kunde stycket? Fast jag menar att du kan det ju. Och du måste ju ta ansvar för att dina elever kan stycken när de ska uppträda med. Jag tycker det är urdåligt. Tänk att hitta en ny pianolärare. Kom, gumman. Jag känner mig lite hungrig. Ska jag stanna och ta en korv? Nej, du har förstört hela kvällen. Men Alva. Vet du hur sällan de spelar i Sverige? Kanske var sista gången jag såg henne. Kommer inte att säga att du inte hade roligt. Jag såg ju på dig. Du ser så jävla mycket. Snälla, du måste ju svära hela tiden. Jag hade inte ens tyckt om dig om inte du var min mamma. Ja, men nu får du väl faktiskt ta och ge dig. Så jävla pinsamt. Nu är det ju du som förstör den här kvällen. Så jävla, jävla pinsam. Linus, förlåt för att jag tog i så mycket. Det var dumt. Det. Jag önskar bara att vi kunde... Att du tyckte det var lättare att komma till mig och prata om saker. Och vad gäller dirigerandet, det går fler tåg. Jag tänkte spela lite. Om det går bra. Tack. Vi har samlats här idag för att ta farväl av Gertrud Bä. I julevangeliet beskrivs hur herdarna söker upp Maria och Josef för att bekräfta att deras nyfödda son är Messias.
Och här blir Maria en människa av kött och blod. En mor som oroar sig för hur det kommer bli i livet för hennes nyfödda lille pojke. Att Lukas väljer att se det hela ur Marias perspektiv säger något om hur starkt bandet är mellan mor och barn. Ett band som kan tänjas nästan hur långt som helst utan att brista. Gertrud var så stolt över dig, Lars Gunnar. Hon var så glad att få vara dig så nära hela livet. Och nu har era vägar skilt. Men Gertrud lever ännu kvar i våra minnen. Och i dig. Jag vet att det fanns en ovanlig samhörighet mellan er. Som gav en styrka och trygghet till er båda två. En kärlek som var utan villkor. Utan förbehåll. En kärlek som vi alla längtar efter.